När jag kör till mitt jobb, det är en och han vill. Vill jag inte ha med mig mer in i viss. Någon som pratar och säger precis vad han vill. Någon som jag då blir tvungen att ta en sin till. När jag kör till mitt jobb, det är en och han vill. Vill jag inte ha med mig mer in i viss. Någon som pratar och säger precis vad han vill. Någon som jag då blir tvungen att ta en sin till. När jag kör till mitt jobb, det är en och han vill. Vill jag inte ha med mig mer in i viss. Någon som pratar och säger precis vad han vill. Någon som jag då blir tvungen.